Välkomna till den här föreläsningen. Det är ju så att i dagarna så talar man väldigt mycket om psykisk ohälsa. Ett tillstånd som många drabbats av och som man kan må förskräckligt dåligt av. Vi ska tala om det närbesläktade och inte sällan självförvållade tillståndet psykisk hälsa. Något som ännu flera lever med och något som faktiskt kan lämna djupa spår i vardagen. Om man frågar människor om psykisk hälsa så får man lite olika svar beroende på vem man frågar. Men de flesta är överens om att fördelarna uppväger nackdelarna. Men det finns nackdelar och de kan vara lite svåra att hantera och vi ska tala mer om det sen. För att få en lite mer direkt förklaring vad psykisk hälsa är så har vi frågat Evert Grandin och han är ordförande i PHV, den psykiska hälsans vänner. Och hans förklaring är kort och koncis. Psykisk hälsa kan ju rimligtvis inte diskuteras om man inte också för in begreppet psykisk ohälsa. Psykisk ohälsa å andra sidan är ju ett negation i sig själv. Ohälsa kan ju inte vara hälsa eftersom den så att säga oär. Och kvar blir då bara någonting psykiskt. Ja, och om man skulle vilja ha en akademisk variant, ja, då har vi vänt oss till Fredrik Söderqvist. Han är epidemiolog och han är medicinedoktor. Han har forskat på psykisk hälsa och han vet precis vad han talar om. Ja, så, som jag ska sammanfatta då, så när vi pratar om psykisk hälsa så är det två viktiga beståndsdelar. Två bitar som är elementära och det ena är emotionellt välbefinnande. Och sen att man fungerar väl på olika områden i livet. Här finns det, kan man säga, två områden när man pratar funktion som är viktiga. Och det är att man fungerar väl socialt och att man fungerar väl psykologiskt. Alltså, det finns flera bitar eller flera aspekter. Det som man också brukar lyfta fram då, när jag nu pratar om att det finns olika delar som är elementära, det är att psykisk hälsa då är multidimensionellt. Du kan inte förstå psykisk hälsa genom en fråga så som om du tänker dig ditt liv i stort, skulle du säga att du är lycklig? Och i så fall, hur lycklig är du? Det kommer inte att fånga in det väsentligaste av psykisk hälsa så som det definieras i litteraturen, i den moderna litteraturen. Det finns mer till ämnet än så. Så det mest elementära, det är emotionellt välbefinnande och positiv funktion. Att man fungerar väl med avseende på olika delar av livet, så att säga. Och jag tar mig friheten att förkorta allt sammans till att psykisk hälsa, det är att må bra och trivas med tillvaron. Och det borde väl de flesta kunna stå ut med. Psykisk hälsa, är det något nytt? Eller är det någonting som har funnits i evärdliga tider? Ja, enda chansen att få reda på någonting om det är ju att fråga någon som har funnits med i evärdliga tider. Vi har hittat den. 20 000 år gammal. Någon vi kan lära oss massor av. Här är han. Han får representera alla otroligt kreativa och problemlösande människor som skapat förutsättningar för allt vi har idag. De byggde vägar. De skapade samhällen och la grunden för hela civilisationen. De använde tyngdlagen. De uppfann skrivtecken. Hanterade elden och gjorde smarta verktyg. De uppfann hjulet. Det var de som startade allt.
Men varför denna dragning till krig och vapen? Kan du svara på det? Jaha. Se där, en modern människa i sina bästa år. Men nu till huvudfrågan. Var det här en man som levde med psykisk hälsa? Och var han tillfreds med livet? Ja, mycket tyder på det. Han var oerhört kreativ. Han var väldigt handlingskraftig. Och det här brukar man koppla ihop med psykisk hälsa. Han hade också en enorm förmåga att lära sig, att utveckla sig hela tiden. Det här är faktiskt någonting som var medfött hos honom. Och som vi har ärvt, tro det eller ej. Vi tycker faktiskt om att lära oss, men vi återkommer till det. Sen finns det ganska tydliga tecken på att han hade humor. Och ja, han har ju trots allt stått ut i tusentals år. Det vi kan säga med säkerhet. De var enormt, enormt kreativa problemlösare. Och de var överlevare av Guds nåde. De levde ofta i grupp. De byggde upp sina hierarkier. Och emellanåt, som ni kanske såg, så gick de till och med över gränsen och blev lite krigiska. Man skulle kunna säga att de är precis som vi. Fast inte riktigt så lata. Och vi är precis som dem. Fast vi nog inte riktigt vill erkänna det. Hur som, det är viktigt att komma ihåg att vi har alltid våra förfäder i oss. Precis som vilket djur som helst. En schäfer är en av världens mest anpassbara hundraser. Men det hjälper inte. För att må bra måste även en schäfer få vara det den föddes till. Och schäfers specialitet är att spåra, att leta, att söka och bära och överhuvudtaget att göra nytta. Och givetvis att ibland hitta en fotograf. För att behålla sin psykiska hälsa så måste inte bara hundar utan alla djur få vara just det de föddes till. Vi människor föddes till att vara sociala och kreativa problemlösare och fantastiska överlevare. Våra förfäder var alltså fantastiska överlevare. Hur blir man en bra överlevare? Jo, man ser världen omkring sig som begriplig. Man ser den som hanterbar. Och hur kan det komma sig att man gör det? Jo, förmodligen så är det så att man har rätt förväntningar. Man har rätt förväntningar som gör att man kan förutse och förstå det som händer runt omkring. Och hur får man rätt förväntningar? Man bygger modeller. Nej, inte sådana modeller. Andra modeller. Vi har hälsat på Predrag Protovic och han forskar i sånt här. Lyssna ska ni få höra. Ja, men då är det så här att vår hjärna är faktiskt konstruerad att den härbärgerar enormt många olika modeller av hur världen bör se ut. Det kan man kalla för våra förväntningar. Och sen använder den de här modellerna för att förstå världen i sin tur. Så långsamt kan du bygga upp modeller av världen. Och sen när den kommer in i ett rum så använder den sig av all information som kommer från rummet för att jämföra med de här modellerna som man redan har.
Så det är väl, det där är en av de viktigaste processerna som hjärnan utför, tror modern hjärnforskning. De här modellerna man kommer in med, vart har man fått dem ifrån? Är det någonting som man föds med eller bygger man upp dem under livet? Lite beroende på erfarenhet. Jättebra fråga, det är både och. Man föds med vissa modeller, men man bygger också upp väldigt, väldigt mycket. Så att våra modeller av världen är helt olika om vi växer upp i olika miljöer. Är det någon skillnad på de man föds med och de man bygger upp själv? Ja, alltså de man bygger upp själv blir ju så mycket mer komplexa. De blir mycket mer anpassade till den miljön man är och så. Men sen så har du ju hela de här komplexa idéerna om hur världen är skapt, våra trosystem, vår belief system brukar man prata om på engelska. De modellerna är jättekomplexa liksom. Hur allting ska se ut, vem som är god, vem som är ond, varför saker är som de är, hur de fungerar. Allt är också modeller, men de kräver ju mycket mer komplicerad bearbetning. Vad händer när vi upptäcker att våra modeller inte stämmer? När modellerna inte stämmer, då blir det en felsignal i hjärnan. Man kallar det för felsignal. Och det är både på den här låga nivån och på den höga nivån. Och då är det alltså, den här signalen berättar för hjärnan att min idé om hur omvärlden ska vara stämmer inte med den informationen jag får. Det är någonting som är fel här. Och det kan leda till olika konsekvenser. Dels så kan man vara tvungen att bygga om sin modell av världen för att den ska stämma med signalen. Men ibland kan det vara så att modellen är så otroligt stark och starkt inarbetad så att vi använder oss av modellen för att förändra hur vi bearbetar signalen som kommer till hjärnan så det stämmer bättre med modellen. Så vi har båda de här sätten och båda handlar om att anpassa sig till världen för att minska den här felsignalen. För felsignalen betyder att vi förstår inte om världen på rätt sätt. Blir det som att följa kartan och inte verkligheten? Alltså verkligheten, frågan är vad verkligheten är för någonting. Verkligheten är ju subjektivt. Vi har en subjektiv verklighet. Vi tror att verkligheten ser ut på ett visst sätt. Men det är egentligen bara våra modeller av verkligheten. Så vi har alla olika verkligheter hela tiden? Ja, absolut. De liknar ju varandra ofta. Men inte, ibland kan de vara väldigt olika. Hur fungerar det alltså, i mötet mellan människor? Då är det ju två personer med helt olika verklighetsuppfattningar och olika förväntningar. Anställd och chef till exempel. De kommer in med två helt olika verklighetsuppfattningar och ska försöka få till ett samarbete. Hur funkar det? Där gäller det ju att jämka de här modellerna på något sätt. Så att man utbyter ju tankar och idéer och förhoppningsvis om hur det ska vara. Och ser att de kanske inte stämmer någonstans. Och då måste man ju lösa den konflikten på något sätt. Så att det finns ju dels, när man får de här felsignalerna i hjärnan, då kallas ju det är en konflikt egentligen. En konflikt mellan två olika processer. Den ena stämmer inte med den andra. Men man kan också få en konflikt mellan de här trosidéerna eller modellerna som olika människor, individer, har. Och egentligen bästa sättet att gå vidare, det är att kunna kommunicera. Vad har vi för idéer om hur det ska vara? Identifiera vad som inte stämmer och sen jobba med det. Så att man på något sätt försöker lösa det. Så att man får en verklighetsuppfattning som liknar varandra. Så varje möte med en annan människa blir en förhandling? Absolut. Precis. Sen är vissa individer mindre benägna att förhandla än andra. Kan man alltså säga att vissa är mer inne i sin verklighetsuppfattning? Så kan det vara. Kan ändå tycka att det är ganska fascinerande det han säger. Att vi alltid går runt och samlar information. Alltså allting vi ser, luktar, känner, hör. Allt det samlas och hjälper oss att bygga de där modellerna han pratade om. Modeller som alltså hjälper oss i vardagen. Vi behöver dem, de är livsviktiga. De lär oss att navigera i samhället med relationer. Hur vi ska göra, vad vi ska reagera på.
vad vi kan förvänta oss av olika situationer som vi kommer hamna i. Det är ganska häftigt. Ser du huset där borta? Ser du det där huset? Gå aldrig in där. Det är farligt. Det händer hemska saker där inne. Jag har hört att flera människor som gått in alltid kommit tillbaka. Akta dig. Man skulle alltså kunna säga, ju mindre vi förstår om en situation, desto läskigare kommer den vara. Och vice versa, ju mer vi lär oss om en situation, ju mer kunskap vi har med oss hela tiden, desto lättare kommer vi kunna hantera givna situationer när vi hamnar i dem. Det är okunskap som leder till rädsla i det här. Ju mer du kan, desto bättre kommer du kunna tackla allting som livet kommer slänga på dig. Ja, hur många föräldrar har inte filmat sina ungar och bara fascinerats över deras vilja att lära sig och göra saker? Och hur många föräldrar har inte 10 år senare undrat vart tog den viljan vägen? Det är en motiverad fråga. För det är nämligen som så att vi tycker om att göra saker. Vi tycker om att lära oss saker. Och det är till och med så att det här hänger väldigt intimt ihop, att ha en psykisk hälsa. Nu blir det komplicerat, men det beror nämligen på det här, att när vi gör saker och när vi lär oss saker så... Ja, det är bra, tack ska du ha, tack ska du ha. Ja, men det är faktiskt som så att det är jag som kan det här, inte du. Så, du kan gå och ta en kopp kaffe eller göra något annat trevligt. Jag ska bara snabbt berätta vad dopamin är för någonting. Dopamin, det är ett ämne som vi har i kroppen. Dopamin står för glädjekontrollen, kan vi säga. För att tycka att saker och ting är trevligt och bra. Och ju högre dopaminnivå upp till en viss gräns, så tycker vi bara att saker blir allt roligare. Nu har man ofta tänkt så här att... ja, vad kan man inte ha en mobiltelefon till? Om ni nu inte förstod så mycket av det där, så ska jag försöka hjälpa till att sammanfatta. När du ska göra någonting, eller när du ska jobba med någonting, se till att det är någonting du kan. Det får gärna ligga precis på nivån av vad du kan, men det får inte gå över. För om det ligger på nivån av vad du kan, då kommer du må väldigt, väldigt bra och tycka det är jätteroligt att jobba. Men om det ligger över nivån, att du alltid måste stå på tå och det ska vara ditt jobb och det är någonting som du gör hela tiden, så kommer du inte tycka att det är roligt att jobba. Samma sak när du lär dig. Se till att du inte försöker ta större kliv än att du känner att det här kommer jag att kunna lära mig när du får det berättat för dig, eller när du läser om det. Det får inte vara fullständigt, vad är det här för någonting, utan jo, men jag ska nog klara det här. Jag bör nog fixa det här. Ja, jo, jag kommer att klara det här. Jag kommer att lära mig det. Om du tänker så, då ligger du på exakt rätt nivå. Och då kommer du få en enorm belöning in i dig. Och den belöningen, den består av samma hormoner, samma saker som skapar psykisk hälsa.
Och som skapar att det är kul i tillvaron. Det är ganska spännande. Så egentligen tycker vi om att lära oss. Egentligen tycker vi om att göra saker bara det är på rätt nivå. Och vet ni av en sak, den enda som kan bestämma om det är på rätt nivå, det är jag eller du när det gäller dig. Ingen annan. Det är en märklig tanke där att man tror att alla människor ska kunna lära sig samma sak samtidigt och i samma takt. Visst är det konstigt? Och vad som mer är konstigt, tycker jag. Hur kan skolan misslyckas med utbildning när det sitter en hel hög framför dem som är konstruerade för att vilja lära sig saker? Som under rätt förutsättningar tycker att det är något av det roligaste som finns att lära sig saker. Hur gick det till? Ibland önskar man att hela utbildningsvärlden kunde tänka om. Ja, det kan du väl... Oh, nu ska vi se, ursäkta här. Ska vi se vem det är? Oh, just det. Det är professor Hansson. Jag ska bara svara här. Dröj ett tag, ska vi se. Ja, god dag, just det. Ja, morgondagens seminarium. Ja, jag tänkte att det blir det gamla vanliga. Läsa, räkna och skriva. Vi hämtar framtiden ur forntiden, så att säga. Vadå, det räcker inte. De ska lära sig kreativitet. Problemlösning. Kritiskt tänkande. Herregud, Gösta, menar du allvar? Ja, det gör du. Jaha, och hur har du tänkt dig att man ska kunna lära ut kreativitet då? Mm? Vet du det? Jag vet inte det. Det ska vi lära oss. Ja, ja, men det blir väl tillbaka till tangentbordet då. Mm. Ja, ja. Adjö. Ja, just det. Morgondagens seminarium, ja. Ja. Vi tror på barnen. Vi tror på framtiden. Vi vet att vi kan inte bara lära barnen att läsa, räkna och skriva. De behöver lära sig kreativt tänkande. De behöver lära sig kritiskt tänkande. De behöver lära sig problemlösning. De behöver lära sig en hög social kompetens. De behöver lära sig att lära sig, helt enkelt. Vi vet att nu är tiden inne för att skapa en skola som bara är början på ett livslångt lärande. Alla som lever med psykisk hälsa har en tendens att utsätta sig för andra människor nu och då. För att det är trevligt och kul att träffa folk. Men olika människor har lite olika åsikter och lite olika tankar och lite olika idéer. Och ibland kan det här bli ganska konfliktfyllt. Men kom då ihåg vad Predrag Protovic sa. Där gäller det ju att jämka de här modellerna på något sätt. Så att man utbyter ju tankar och idéer och förhoppningsvis om hur det ska vara. Och ser att de kanske inte stämmer någonstans. Och då måste man ju lösa den konflikten på något sätt. Så att det finns ju dels, när man får de här felsignalerna i hjärnan. Då kallas ju det är en konflikt egentligen. En konflikt mellan två olika processer. Den ena stämmer inte med den andra. Men man kan också få en konflikt mellan...
de här trosidéerna eller modellerna som olika människor, individer, har. Och, egentligen bästa sättet att gå vidare, det är att kunna kommunicera. Vad har vi för idéer om hur det ska vara? Identifiera vad som inte stämmer och sen jobba med det. Så att man på något sätt försöker lösa det. Så att man får en verklighetsuppfattning som liknar varandra. Så varje möte med en annan människa blir en förhandling? Absolut. Precis. Sen är vissa individer mindre benägna att förhandla än andra. Att förhandla är en jättebra metod när man har olika problem som ska lösas och man inte är överens om hur det ska lösas. Eller alla andra trassligheter där man tänker och står och skäller på varandra. Och varför kan inte göra som jag vill och varför kan vi inte göra som du vill och så vidare. Då sätter man sig ner och förhandlar och försöker komma fram till någonting som båda vill. Och det brukar gå. Men det krävs fyra saker. Nummer ett, man ska vara överens om att man ska förhandla. Nummer två, man ska vara beredd att lyssna på varandra ordentligt. Man ska försöka lyssna på varandra och försöka förstå de argument som man har och som den andra har. Nummer tre, därefter så ska man försöka lägga fram förslag till lösningar på det här problemet. Och de förslagen ska vara sådana att både jag och min motpart kan tänkas ha glädje av dem. Och det här kan pågå flera gånger. Först förhandlar man en stund, sitter man och resonerar med varandra. Sen lägger man fram förslag och sen funderar man på dem och så tänker väl allihop, nej det där var inte riktigt bra. Och så fortsätter man och resonerar och lyssnar på varandra. Och så lägger man fram nya förslag och helt plötsligt så kommer ett förslag som, yes, det här tycker vi är bra. Och då kommer krav nummer tre. Prova det förslaget. Kom överens om att nu kör vi så här. Vi gör det i, säg 3 månader eller 6 månader, lite beroende på det här. Men i 3 månader så kör vi så här. Vi bråkar inte under den tiden. Och efter 3 månader då så sätter vi oss ner och så försöker vi komma fram till, var det här ett bra förslag? Tyckte vi om det här? Gjorde vi det så fortsätter vi jobba så. Gjorde vi inte det så får vi ta en ny förhandling. Och håller man på så här så brukar man så småningom komma fram till ett förslag som alla kan acceptera. Men man måste också vara beredd att kompromissa. Man kan inte få det precis som man själv vill. Men man kanske kan få det ungefär som man själv vill. Vi har en film som visar att det här har man hållit på med hur länge som helst, det här med förhandling. Det här är en gammal stumfilm och det ska man nog vara tacksam för att det handlar om en modig kvinna som sitter och diskuterar med en vilde om 2 stycken vedträn som de bägge 2 vill ha. Och det här är förhandling på hög nivå.
att arbeta och vara hängiven sitt yrke, det är kreativitet det. Ja, precis. Och vet ni av en sak? Det är okej att tycka att det är kul på jobbet. Det är okej att tycka det är kul i skolan. De allra flesta gör det, faktiskt. Men vi kan väl hålla med om att det finns olika saker som bör inträffa för att man ska trivas riktigt bra. Och det första, det var ju det som vi pratade om alldeles nyss, att det som händer är på rätt nivå. Rätt nivå för var och en. För är det på rätt nivå för var och en så kommer vi tycka det är jättekul. Att vara med och påverka sin situation. Man vet väl själv hur man vill ha det. Konstigt med alla fakta. Ja, så kan man ju också uttrycka sig, men det stämmer faktiskt. Man blir kanske inte delaktig, man kanske får se till att man blir delaktig. Det viktiga är att du får jobbet gjort. Om du hittar dina metoder och ditt sätt att göra det, så brukar de flesta vara relativt öppna för att förhandla om det. Och poängen med det, om jag gör någonting, jag utvecklar någonting själv, det är samma sak som att jag lär mig någonting, jag gör någonting, jag tycker det är jättekul. Och det gör att jag kommer bli ännu mer engagerad i det jag gör. Vinst för alla. Win-win, som det heter när det gäller förhandling. Samma sak här. Men vänta inte in att andra ska göra. Ta för dig lite och lär dig förhandla. När man pratar med människor idag så säger alla att tiden räcker inte till. Nej. Och det kanske stämmer. Men det här med tiden, förstår ni? Har ni tänkt på att väldigt ofta så skulle nog tiden ha räckt till om man hade planerat lite annorlunda? Det, kortfattat, när tiden inte räcker till så beror det på att någon har varit tidsoptimist. Vi är jättetidsoptimister när vi ger oss på någonting. Och det här beror på en liten sak som vi gärna glömmer bort. Vi tror att vi kan göra flera saker samtidigt. Det kan vi inte. Och så här går det till. Vi har en fast tid till förfogande. Vi har en uppgift som är beräknad att ta just den tiden. Sen hittar vi på några egna saker att göra samtidigt med vår uppgift. Vi kanske kollar vår sociala status. Sen får vi en liten uppgift till att hinna med, som det heter. Sen ringer vi lite till några vi känner. Då vi bara kan göra en sak i taget så blir det inte så här som vi tänkt, utan så här när vi ska göra allt. Och för att göra saken ännu värre så är tiden då vi växlar mellan olika uppgifter, den så kallade ställtiden, oftast alldeles för kort, vilket medför att vår effektivitet går på tomgång på ett sätt som skapar enastående höga stressnivåer. Och värst av allt, tiden räcker inte till. Tänkte du jobba längre till ikväll? Jag tror att det måste bli det. För jag måste skriva klart den här. Och sen så ska jag göra ordning den där. Och sen så har jag några mejl som jag måste svara på. För guds skull, natt ute snart. Det här kan hur kan de lägga på dig allt det här? Det kan omöjligt vara ditt jobb och allting samtidigt. Nej. Den där fick jag. För att han som skulle göra det var för stressad. Och mejlen är ju bara att jag måste svara på. Och det här... Har jag inte hunnit? Okej, nu. Test. Jag har inte tid för test. Nej, men det här är ett bra test. Det här har du tid med. Ett nytt och häftigt test som man lär sig jättemycket av. Okej, är du med? Håll i den. Båda händerna. Nej? Ja, bra. Varsågod. Ta den här pennan. Ingenting? Du med? Okej. Märkte inte vad som gick fel där. Nytt försök. Håll i den. Båda händerna. Släpp den inte.
Varsågod. Ta den här pennan. Mina händer är fulla. Ja, men det är de ju. Precis. Du har redan någonting att göra. Jag är enormt, enormt stressad. Du måste ta min penna för att jag har mycket annat att syssla med. Jag kan inte sitta här och hålla i pennor hela dagarna. Men då måste ju du hitta någon annan som jag håller den här. Nej, men Eller så måste jag få släppa den. Nej, jag har mycket annat att göra. Jag kan inte sitta och hålla pennor hela dagarna. Ja, då får du hålla den här. Nej, men det är din uppgift. Ja, men det här är ju min uppgift, precis. Det där är din. Precis! Nu händer det! Och skulle du reagera likadant om jag försökte ge dig en pärm när du sitter med ett block? För att du har ju faktiskt en uppgift att göra. Och om jag då vill få dig att ha en annan uppgift, då måste väl jag försöka hitta någon som avlöser din första uppgift. Mm. Det är så jäkla svårt att säga nej. Det är ingen som kommer tacka dig i slutändan. Det är knappt någon som kommer märka av det. Det enda som kommer hända att folk kommer börja bli irriterade när du slutar säga ja till det. Fokusera på ditt jobb. Se till så att ditt jobb blir väl utfört. Och så får de ta ansvar för sitt jobb. Hålla pennor eller pärmar oavsett vad det är för någonting. Så! Och den får jag också ta bort. Annars kommer jag bli distraherad. Så! Så! Men den lägger jag inte på golvet. Kommer du ha gott om tid att avsluta ditt uppgift? Så tar jag tillbaka min snusdosa. Tack. Hoppas vi har lärt oss något. Ja, jag med. Jag ska försöka. Det är bra. Och nu är frågan. Vad har de här tre filmerna gemensamt? Hör Johansson, vad fasiken håller du på med? Är du klar över vad det är du håller på att hantera här? Den där är dyrare än både trucken och du själv. Det är om företagsförsäkringen räcker inte till för det här. Ansvarsförsäkringen räcker inte. Du har väl gått kursen. Jäklar är mig om du inte har gått kursen. Nu. Hur är det med dig? Jag ska se upp mitt lån. Vem? Banken. Va? Ja. Nej, men så kan man men inte nu göra. Kommer Oskar att lämna mig. Vad ska jag göra? Nej, men du behöver de inte kanske oro. Kommer... Få titta nej, på den. Nej, sluta! Jag vill så. Inte sluta! Ta det snälla. Lugnt, människa. Jag orkar inte mer det här. Dig. Har du läst det här? Det här är ett standardutskick om räntehöjning. Det kommer varje år. 0,1%. Vad hade de gemensamt? Stress. Alla handlar om olika stressade situationer. Film nummer ett. Den här urtypiska, renaste formen av stress. Själva flykten. Vi springer på någonting som är farligt. Vi springer för att komma undan. Den pågår ungefär 5 minuter. Och efter det så har du antingen kommit undan och kroppen kan börja lugna ner sig. Eller så har du inte kommit undan. Och ja. Film nummer 2. Det här, det kom faktiskt lite grann som en överraskning för oss. Det här är nog den absolut mest lömska formen av stress vi råkar ut för. Det är att arbeta i en hierarki. För att här har vi den här ständigt pågående konflikten mellan vårat inlärda, någorlunda civiliserade beteenden och den här nedärvda survival of the fittest-kampen som alltid är med oss. Och det lömska i det här är att vi på något sätt
tror att vi kan anpassa oss till det. Att kroppen vänjer sig med det här. Det finns inte en chans. Inte en chans. Alltså, ifall det här stressen fortgår under längre tid så kommer den bli direkt farlig för oss. Film nummer 3. Det här är så onödigt och dumt rakt igenom. Att om vi inte har några riktiga hotbilder framför oss så kommer vi inbilla oss. Och nu ska ni inte tro att bara för att det är en inbillad hotbild att stressreaktionen inte blir likadan, den är exakt samma. Så att kroppen kommer gå på helspänn och för någonting som inte ens existerar. Och den här blir precis lika skadlig i längden som all annan form av stress. Och allt det här skapar stress. Och stress är inte bra för oss som tycker om vår psykiska hälsa. Tja, så vad ska vi göra då? Tja, nu är vi där igen med den här balansen. Saker och ting kan vara ett elände. Och vi kan vara jättestressade. Men kom ihåg att bara vi hittar återhämtning så klarar vi stress ganska bra. Och klarar vi stress ganska bra, då har vi stora chanser att behålla vår psykiska hälsa. Gör något kul. Gör någonting som du tycker om. Gör det bara för din skull. Bry dig inte om vad andra tycker, utan gör det bara för din skull. Och allting som kan sänka pulsen. Och allting som kan få dig att känna att... Det finns en sak som har hållit mig vaken vissa nätter. Jag har ibland legat och funderat på hur klarar sig egentligen våra förfäder genom en väldigt tung vardag. Allting gjordes manuellt. De sov väldigt mycket. Och det är precis som man kan se många vilda djur göra idag. Och hur vet vi det? Vi har varit iväg och frågat en expert, Torbjörn Åkerstedt. Alltså det som stör sömnen mest egentligen, det är att man har utsträckt vakentiden med mycket ljus på kvällen. Eller tv eller paddor eller någonting liknande. Ljuset i sig kommer ju att, allt ljus som hamnar på näthinnan kommer att pigga upp hjärnan. Hjärnan är byggd på det sättet. Så att man blir väldigt fräsch om man drar på alla lampor i rummet. Men det är också så att det ställer om den biologiska klockan, så att om man får mycket ljus på kvällen så kommer den biologiska klockan att ställa in sig på en senare insomnande tid, senare uppvaknande tid också. Vilket då är mekanismen bakom att man blir för mycket kvällsmänniska för att kunna hantera ett vanligt dagliv med start i arbete klockan 8 och så. Så när borde man stänga av? Alltså människan är byggd för att gå och lägga sig klockan 8. Så tidigt? Ja. Det som har ställt till det var ju först glödlampan som kom där slutet på 1880-talet. Då började folk stanna uppe för länge. Och sen kom radion och sen kom tvn och sen kom internet och hela servern. Och de här faktorerna har gjort att man har skjutit sänggående från klockan 8 eller till och med klockan 7 till dagens 23 och lite drygt då, som snitt. Och det här straffar sig då i viss utsträckning, därför att förr i tiden så kunde man alltså spendera väldigt lång tid i sängen. Det kan man inte göra nu, därför att man måste upp. De flesta måste väl upp kanske 6:30 för att kunna hinna till jobbet eller till skolan. Och det innebär att om man går och lägger sig 12 så får man bara 6 timmar sen, förutsatt att man lyckas somna ordentligt. Och det blir lite för lite, och därför är de flesta människor sömndepriverade, får för lite sömn alltså under veckan, som man försöker kompensera för på helgen då. Hur yttrar sig att man har en sömnbrist i kroppen?
Alltså det tydligaste är att med sömnbrist så kommer hjärnan att ha för lite bränsle. Den kommer då att dra ner på verksamheten och det märker man genom att man blir trögare, långsammare, fungerar sämre och naturligtvis att hjärnan försöker stänga av gång på gång. Tunga ögonlock, man kan sitta och nicka till vid kaffebordet och sånt där. Normalt sett så är hjärnan aktiv och tittar på andra människor, följer förlopp och försöker ta in ny information utan att man tänker på det. Men en sömnig hjärna, den lägger av med sånt, den slutar. En av de första tecknen på att jag håller på att hamna in, jag förlorar min psykiska hälsa, om jag säger så, det är att jag sover dåligt. Eller är det tvärtom? Nej, det är nog så att sömnen är väldigt känslig för oro. Mm. Det är det känsligaste den är för. Och det är det här ältandet på kvällen. Ångest, uppvärmning, förväntan att någonting ska inträffa som man måste vara beredd på att hantera. Det är alltså grundbulten i allt som har med stress och dålig sömn att göra. Men kan man stänga av stress? Så direkt, ifall du stressar jättemycket på jobbet, kommer inte det ligga kvar i kroppen när du kommer hem? Det beror på vad man menar. Så har man en stressig arbetsdag betyder mycket att göra, massor med saker man måste gå igenom. De flesta anser att det är stress. Så kommer det att vara ganska lätt att stänga av. För vissa i alla fall. Om det däremot är en del av en arbetssituation som är under isen. Man vet att nästa dag blir likadan, nästa dag blir likadan. Då är det betydligt svårare, för då kommer ju oron inför nästa dag in. Om man däremot har sovit väldigt lite under en längre tid, är man mer mottaglig för stress? Ja, så är det. Det har kommit några väldigt intressanta resultat de senaste åren där man visar att om man hindrar folk från att sova under en natt och sen utsätter dem för stressande situationer så ser man att individen reagerar med mer stress än normalt. Då. Så att stresscentrum, ångestcentrum aktiveras mycket mer än de skulle ha gjort med full sömn. Kan det bli en ond cirkel att under till exempel blir väldigt stressad så får du svårare att somna vilket gör att du blir mer stressad? Det är en del av huvudidén bakom insomnimekanismen att i och med att man är orolig så sover man sämre. Man märker att man sover sämre, därför oroar man sig ännu mer och därför så fullbordas den här onda cirkeln. Det bara snurrar runt och blir värre och värre. Så att det är viktigt att veta om det här så man kan försöka gå in och bryta den här onda cirkeln. Och det kan börja från båda hållen. Det kan börja med stressen eller det kan börja med dålig sömn. Ja, visst. Som sagt, det är så att stress orsakar dålig sömn och dålig sömn gör att man reagerar kraftigare på stressande situationer. Men det är en sak som vi faktiskt vill trycka lite extra på. När du är trött, om du inte har sovit tillräckligt mycket, så kommer du tappa en av dina absolut viktigaste funktioner. Och det är att samla in information. Information som du behöver, information som du omedvetet samlar in och faktiskt bygger hela din världsbild på. Det flödet kommer bara att stängas ner. Alltså det tydligaste är att med sömnbrist så kommer hjärnan att ha för lite bränsle. Den kommer då att dra ner på verksamheten och det märker man genom att man blir trögare, långsammare, fungerar sämre och naturligtvis att hjärnan försöker stänga av gång på gång. Tunga ögonlock, man kan sitta och nicka till vid kaffebordet och sånt där. Så det är egentligen så man märker det först, men sen är det också så att det finns lite mer finlirseffekter, alltså man tänker sämre, man hjärnan är inte lika aktiv. Alltså normalt sett så är hjärnan aktiv och tittar på andra människor, följer förlopp och försöker ta in ny information utan att man tänker på det. Men en sömnig hjärna, den lägger av med sånt, den slutar. Den går nästan på tomgång. Ja, vad säger man? Gå och lägg dig.